i USA, då kallar de mig Leila. Och då säger jag, det är Lale. Och då säger de, Lala? Eller säger de, Lale. Och då säger jag, det är Lale. Och det är like, Lala? Och så ibland så brukar jag bli Lale. Det är lite gulligt, för då vet man att det ska finnas ett H. Och så har man knutit in den där i mitten, för att vara säker. Det ligger H-et där. Sandora! Lalhe, kommer jag få nu. Lalhe känns lite som att de vet att H-et är mot slutet, men det kan väl inte vara på slutet? Skriv nu H-et där borta, så skicka mejlet nu. Vi ska få lunch. Och så blir det ett hål där. Jag känner bara... Skriv ett namn i sand.